Ja. Okej. Okay. Och tillbaka igen, ner till skritt igen. Ja, just det. Tänker på liksom i övergången när du släpper, innan du släpper henne fram, det är att känna att du känner 110% innan du släpper henne fram, det är tungt. När du känner liksom, när du förbereder henne där, hon är nästan lite travaktig, och så blir det detta att när hon, då blir det svårare för henne att glida iväg som jag vill in i tältet, kasta sig lite in i